Säkerhetsavdelningen på apoteket uppmärksammade att en väldigt stor mängd starka smärtstillande mediciner levererades till ett apotek i Värmland, varvid man fattade misstanke och kunde se att det var en och samma farmaceut som hade både skrivit in att recepten kommit in och gjort själva utlämningen. De här recepten var dock falska, det är ingen läkare som står bakom dem, utan han har hittat på dem själv. Och han säger också att de mediciner som han väl då själv har tagit ut, de har han sett till att de levererats till behövande i kriget i Syrien. Som vi misstänker så är det till försäljning. Den misstanken baseras främst på att genom en kontroll av hans ekonomiska förehavanden så visar det att han har en väldigt mycket högre hantering av pengar på sina konton och även kontanthantering än vad hans lön och andra legala inkomstkällor ger möjlighet till.